Fotbollssonen är på plats på Kulladals IP och då är den blåa flygan framme. Det är det blåa laget Kulladals FF som vi ska träffa här. Sebastian Rask, som sagt, målskytt i Kulladals, ska vi träffa. 4 mål på de inledande 3 omgångarna. Dessutom blir det tränare i programmet. Daniel Lindgren, IFK Trelleborgs huvudtränare, som får bära lite favoritskap i årets Division 3. Det blir mycket spännande. Välkomna till Fotbollssonen. Då är fotbollssonen på plats på Kulladals IP och vi sitter här vid prisskåpet och det är ett mäktigt prisskåp ni sitter inne på här på Kulladals FF. Har du varit här och kikat någonting, Sebastian? Nej, jag var inte med. Du var inte det när priserna kom? Nej, jag kom för 1,5 år sedan. Så. Men de kommer snart. De kommer snart. Vi sitter här med Sebastian Rask, stormålskytt i Kulladals FF. 4 mål på de inledande 3 omgångarna. Och sen har vi Daniel Lindgren också, huvudtränare i IFK Trelleborg. Och vi tänkte börja lite med Daniel Lindgren. Inte David Lindgren, det är ju en annan stjärna. Daniel Lindgren, huvudtränare i IFK Trelleborg, kom dit hösten 2015. Vad säger du om din tid så här långt i IFK Trelleborg? Nej, det är spännande. Jag älskar det. En krävande, utmanande uppgift. Men väldigt stimulerande. Roligt. När Daniel kom till IFK Trelleborg så hade klubben precis förlorat ett kval upp till Division 2. Förra säsongen så blev det en liten missräkning. Ni satsade på grupp. Vad tror du är en rimlig målsättning för i år? En rimlig målsättning är att jag och gruppen, vi vill vinna varje match. Sen så har ju inledningen visat att så funkar inte. Men vinner vi varje match så kommer vi till att vara med där uppe och kriga också. Sen så har vi helt annorlunda förutsättningar i år jämfört med förra året. Vi har en större trupp, en bredare trupp. Alla pratar om att vi har många nyförvärv, men vi har tappat många tongivande startspelare också. Och framförallt poängspelare. Och de ska ersättas och det gör man inte inhandling. Nej. När fotbollssonen gjorde sitt första avsnitt med Division 3 så var vi ute och träffade Jörgen Persson, tränare i Bjärreds IF. Och han hyllade IFK Trelleborg och sa att det här laget de kommer vinna. Att IFK Trelleborg är favoriter är inget snack. Nej. Vinner inte de den serien? Ja, då vet jag inte när de ska vinna. Så det laget de har är ju fantastiskt för Division 3. Det måste jag säga. Bygger Persson upp favorittrycket. Så att nu kan ni gå in och spela Nordicbet. IFK Trelleborg. IFK Trelleborg. Stenklart. Där hörde ni JP, tränaren i Bjärred, som berättar om IFK Trelleborg. Att vinner inte de serien, då är det någonting skumt på gång. Vad säger de om det uttalandet till Daniel? Han är full av humor. JP. Alltid en jävel bakom örat. Han, det är ju med glimten i ögat, men givetvis, det är klart. Jag har en bra och duktig trupp och är trygg med den. Men det är många parametrar som ska stämma under en säsong för att man ska gå hela vägen. Och det är som sagt, det är inga dussinlirare vi måste ersätta från förra året. Men det är en spännande trupp jag jobbar med. Och framförallt väldigt närvarande och proffsig. Har du någon koll på IFK Trelleborg som lag, Sebastian? Jag såg dem faktiskt i premiär mot Olympic. Som var rätt svårspelad plan. Och sen känner jag deras anfallare Andreas också, socialt, så jag har hyfsat bra koll på dem. Men lite extra kul att möta dem då när de har kompis i laget. Absolut, är det så. Blir det några mål då också? Får vi se. Annars så har det kommit in ett intressant spelare i ert lag också, Fredrik Framek från Trelleborgs FF. Ja. 16 superettan matcher i fjol och nu spelar han IFK Trelleborg. Är det ett tecken på att han har stor klubbhjärta till IFK Trelleborg eller är det ett tecken på att ni har goda ekonomiska förutsättningar? Det är nog i så fall det förstnämnda. Absolut, han kom in sent. Okay. När truppen i stora drag var spikad. Så det är mycket hjärta och framförallt tror jag det är mycket timing. Att det fungerar för honom socialt, privat, jobb, allting runt omkring. Och ville fortfarande driva på med fotbollen men inte på elitnivå. Och sen om han ska pendla och så vidare till andra klubbar, Division 2 och Division 1 i närområdet, så tyckte han att IFK Trelleborg var ett bättre alternativ helt enkelt. Och det är vi glada för. Ja, vad betyder det att få in en spelare som har spelat i Superettan i Division 3-klubb? Det är ju rätt stor skillnad mot Superettan och Division 3. Ja, det är det ju. Sen ska man...
det är ju inte signifikativt med att det blir framgång. Nej. Utan det är ju hårt arbete som gäller för honom också, precis som alla andra. Sen så har han ju kvaliteter, men han har också en annan omgivning runt omkring sig som kanske inte figurerar på samma sätt på planen och utanför planen som han är van vid på elitnivå. Mm. Så det är ju kontraster, det blir ju. Men det är klart han tillför kvalitet, absolut. Vi pratade lite om målsättningar, så att kanske att ni ska gå upp till division 2 kan vara en rimlig målsättning. Det var vi lite inne på. Du känner dig själv också att det kan vara en rimlig målsättning att ta sig upp? Ja, det tycker jag absolut. Mm. Det är en rimlig målsättning. Sen så måste alla pjäser vara med på det. Mm. Och vara beredd att göra det, inte bara det där lilla extra, eller väldigt mycket extra. Mm. Det avgörs inte nu, efter 3 omgångar. Det är i oktober vi summerar och är alla kvar, är alla friska, har alla skött sommarträningen och så vidare och så vidare. Hur är det med deras familj, deras jobb, och så, hur mår de rent socialt, hur mår gruppen, hur mår jag och så vidare. Det är mycket som ska stämma, mycket, mycket. Just det här med att det har varit sån rullians, ni har 10 nyförvärv och det är 8 9 stycken som har gått också. Vad innebär det? Är det inte svårt att få ihop ett vinnande lag på kort tid liksom? Eller? Ja. Jo, det kan man ju tycka. Själv så jobbar jag ju och tror stenhårt på kontinuitet. Mm. Så som jag jobbade med flagg tidigare till exempel, 6 säsonger där. Då lär man ju känna varandra innan och utan och man läser oss av varandra vad man är beredd att göra för gruppen. Individen får alltid sticka ut, absolut, men det är nog gruppen som ska göra det. Det är ingen individ som får bli större än laget. Mm. Det är klart det är en utmaning att få ihop alla dessa individer till ett lag. Men i år är det en väldigt proffsig sammansättning av spelare. Med bra blandning av ungt och nytt och gammalt och hungrigt och rutinerat. Och en härlig kombination av allt möjligt. Hur har det varit för er del? Har det varit mycket rullians i spelartruppen inför årets säsong? Nej, vi har... Jag kan inte komma ihåg någon från startdelarna som gick ifrån. Mm. Sen fick vi in en anfallare, Marcus Fane. Mm. Som har gått in i startdelarna. Men sen har vi inte varit med alltså. Nej, jag satt och pratade med lokala supportrar alltså, i träningen här. De sa de att Svane och Rask, de kombinerar fint. Ja, det har blivit så på försäsongen i alla fall. Ja. Men det har väl inte funkat så bra i serien nu. Än så länge, men det kommer. Kanske mot IFK. Kanske mot IFK. När ställs ni mot IFK? Det är nästa helg. Nästa helg. Det låter trevligt. Vi ska prata lite med Daniel. Bäck och flagg. Mm. 6 säsonger var du BK Flagg. 2 steg från division 5 till division 3 under din tid där. Mm. Och var du lämnade division 3 och flagg för IFK Trelleborg. Tufft beslut. Ja, det var det. Jag är en känslomänniska, så det var mycket känslor bakom och mycket vemod och så vidare. Men samtidigt så kände jag nu både för gruppen och för min egen del för utvecklingens skull att det var en bra brytpunkt. Vi hade gått upp i 3:an, vi höll oss kvar i 3:an och jag tyckte det var ett snyggt avslut. Mm. Du var ju spelare i flagg innan också och sen så blev du tränare i flagg. Var det självklart att du skulle ta steg från spelare till tränare? Det var absolut inte självklart. Det var en slump som gjorde att några från styrelsen i flagg, Håkan Turesson och Jörgen Nilsson, som frågade mig om jag vill ha uppdraget att bli huvudansvarig. Mm. Det blev ett substitut till att jag själv inte kunde vara kvar på planen. Så det är jag evigt tacksam för. Jätteroligt. Och det har varit en lyckad historia hittills? Ja. Yeah. Det är få förunnat att vinna någonting, så absolut. Mm. Ödmjukt. Som sagt, ni är obesegrade så här långt. Vad säger du om er start? Vad är du mest missnöjd med? Vad är du mest nöjd med av er start så här långt? Mest nöjd med är att vi är obesegrade. Mm. Det inger ändå en råg i ryggen hos killarna och hos oss i ledarteamet. Sen det missnöjda är att vi har pratat om det mentala. Mm. Övergången från 6 månaders träning på konstgräs. Allt praktiskt, alla teoretiska bitar och allting som handlar om fotbollen har vi förlagt i 6 månader på konstgräs. Och sen så en veckas förberedelse inför premiären på naturgräs. Hoppar, det studsar, det är ytterpölar och så vidare. Mm. Att vi
nu senast visar vi lite mer jävlar anamma och kavlar upp för varandra. Men det var nog många som trodde att det skulle gå lättare att få igång rytmen. Och när det inte gjorde det så blev det lite nonchalant avslag. Men vi jobbar vidare med de bitarna. Mm. Senast blev det vinst för IFK Trelleborg mot Bjärred. Ett lag att se upp med nu, IFK Trelleborg. Ja, det tycker jag absolut. Mm. Definitivt, vi är duktiga. Ja. Säg upp sig. Killarna är ambitiösa. Ja. Vi ska vända fokus lite, vi är på Kulladals IP och tänkte prata lite om Kulladals FF nu snart också. Snart ska du också få shina lite här i fotbollssalen. Men först, vad vet du om Kulladals FF? Har du någon koll? Jag vet att de har en vass anfallsduo i form av Rask och Svane. Svane? Nej, skämt sidor. Men jag känner Polle lite, tränaren där sen tidigare. Och vi har ju följt så att i olika sammanhang med flagg. Mm. Och nu med IFK träffar faktiskt Rask på Elenholms IP i söndags när vi tittar på Prespa. Okay. Och snackar lite där om det och att inledningen har varit lite så där från bägge håll. Så, lite silicis och vi är inte helt tillfreds någon av oss tror jag. Men jag tror vi har rätt så bra koll på varandra. Mm. Sebastian, 4 mål på de 3 inledande omgångarna. Det är ju ett facit som Cristiano Ronaldo inte har mäktat med hittills i La Liga den här säsongen. Vad säger du om din inledning? Jag är egentligen inte så jättenöjd med inledningen. Okej, okay, att det är 4 mål, men det är 3 mot BV90 och där kan vi göra 7-8 mål mot dem. Men de kapar oss hela tiden. Ja. Vad ska vi göra? Men det kan bli bättre. Det var försäsongen så gjorde Svane 12 och jag gjorde 10. Och sen nu så har jag gjort 4 och han gjort 0. Vi hoppas ju att båda kommer igång. För det blir bättre för hela laget. Ja. Mm. Förra säsongen gjorde du 9 mål i serien. Nu har du gjort 4 på 3 matcher. Mm. Vad säger du om din utveckling? Nej, men jag har spelat Division 5 hela mitt liv egentligen. Mm. Med Vellinge IF innan. Och inför förra säsongen så värvade ju Pollemang hit till Colorado. Så jag visste att det skulle ta lite tid att anpassa sig till att spela Division 3-fotboll. Men jag tyckte jag klarade hyfsat. Jag hade ju 9 mål och 10 assist också. Mm. Så... Men det kan bli bättre. Det ska bli bättre denna säsong. Ja, precis. Du har varit i Kulla eller i Vellinge innan. Du gjorde spela seniorfotboll redan som 17-åring, stämmer det? Ja, något sånt. Så du känner dig van vid de här sammanhangen nu? Liksom. Inga problem för det att spela senior? Nej. Jag tänkte på att du gjorde 25 mål för Vellinge. Gjort 9 förra, du gjort 4 nu. Det lovar gott. Det blir bra. Det blir bra. Vad kan du säga om er upplaga 2017, Kulladal? Vad kan vi förvänta oss av er? Bättre än förra året, tror jag. Vi har ju nästan samma lag förutom Svane då, som har klivit in som anfallare. Mm. Så jag tycker vi har ett bättre, starkare lag. Alla har fått lite mer Division 3-rutin. Vi var ju nykomlingar förra året. Mm. Men vi har fått en knackig start nu i början. Men vi tror på vårt spel så vi kommer att vända detta. Mm. En vinst, en oavgjord, en förlust. Mm. Lite osäkert var ni står någonstans. Ja, BV90-matchen, det är svårt att förklara för någon här hur den såg ut. Det var det sjukaste jag har varit med om någonsin. Ja, så. Ja. De fick 4 röda kort och det var bud på mer. Domaren var snäll mot dem, okay. Tyckte jag. Men Hylje-matchen, där är vi slarviga i slutet. Vi leder ändå med 2-0 när det är 15 kvar. Mm. Och så är det väl 2 inkast, tror jag, de har mål på. In på en tung anfallare där, som bara vänder och skjuter. Så det är surt poängtapp, men nu är Olympic så förtjänar Olympic att vinna. Det var inte vår match. Mm. Daniel Lindgren sitter här bredvid dig. Han siktar mot toppen av Division 3. Var siktar du någonstans i din fotbollskarriär, ambitionsmässigt? Min? Ja, jag tror det. Jag har ingen aning faktiskt. Det beror lite på om man passerar här. Mm. Om man presterar bra här så kanske det blir en språngbräda ut, eller så... Men jag vill ju högre, såklart. Till IFK Trelleborg. Det är inte det, är att gå ner sig. Men vad tror du krävs för att bli en elitfotbollsspelare som anfallare? Vad krävs för en anfallare för att man ska ändå En stor portion ödmjukhet och offervilja. Och även tålamod. Sen så är det ju väldigt mycket beroende på ens gemenskap eller ens omgivning. Mm. Men det är ju liksom inte bara fotbollsbitar, utan det är ju mycket det mentala, det är kost, det är helheten. Alltså,
Det krävs ju så oerhört mycket för att vara den uniken. Hur är det, sköter du kosten? Lite dåligt på det, faktiskt. Vad äter en stormålskytt i division 3? Det blir mycket snabbmat, tyvärr. Mycket snabbmat? Det blir snabbmakaroner och kebab och sånt? Men jag bor i Vellinge, så det, när man kör hem från Kulladal så kör man förbi lockat och då blir det lockande. Kör inom. Men slutligen, Sebastian, 3 tips på att bli målkung, vad skulle du säga det? Alltså, jag har inte varit anfallare så länge. Du vet inte riktigt vad det är som kan. Nej, jag var mitt hela mitt liv. Fram tills för 3 år sedan när Vellinges tränare Göran Rikbo tog fram mig som anfallare. För han tyckte mina djupledslöpningar var bra från mitt som innermittfältare. Okay. Och sen så har det lyckats rätt bra. Tips på att bli målkung. Ja, gör mål. Gör mål. Ja, typ. Vi ska avrunda med lite påstående som ni ska få svara på här. Ja eller nej, liksom. Vi ska ta fram dem här. Vi har dem skrivna på papper. Spelarna ska ha ett ord med i laguttagningen. Vad säger Sebastian om den först? Nej. Inte alls. Det ska vara tränarens beslut helt och hållet. Yep. Vad säger Daniel? Jag håller med. Sen så är jag prestigelös i hur det snacket går inför. Jag lyssnar gärna av med spelarna. Individuellt och kollektivt. Jag har själv haft tränare som har kommit till kaptenen och hört, ska jag spela med den spelaren eller ska jag spela med den? Det är ingenting som du är, men... Jag har Dennis Melander som kapten och han har ju mycket mer fotbollserfarenhet i skarpa lägen än vad jag har. Så det är klart att jag nyttjar honom, men inte enbart, utan jag försöker göra alla delaktiga på ett eller annat sätt. Men du har sista ordet. Jag är ner i min tränarkollega som ventilerar friskt med högt i tak. Spännande svar. Tränaren ska mata instruktioner även under speltiden på matchen. Vad säger du om det? Ja, det tycker jag. Om någonting förändras i matchen så ska ju en tränare kunna vara tillräckligt fokuserad till att kunna skrika ut några instruktioner till oss. Är man redo för det som spelar även mitt under matchen liksom, när man tänker på sitt? Liksom? Ja, men litar man på sin tränare så vet man att de ser hela planen. Det gör inte man. Man är med inne i matchen som spelare. Mm. Det är ju lättare när man står utanför. Mm. Och säger, vad är felen? Var är ytorna? Vad ska vi göra? Vad säger Daniel? Ja, jag har ju en tendens att bli gapig som fan under matcherna. På gott och ont. Vissa spelare funkar det jättebra på som en trigger. Medan andra spelare bara tycker det är drygt. Så en balans är väl att föredra, men jag är gapig. Är det någonting som har skett utvecklande för dig? Eller har det varit samma alltid? Eller? Så, jag jobbar i skolans värld som pedagog också, så jag är van vid att bryta till. Liksom. Och, det är mitt engagemang. Jag är väldigt här och nu när det gäller och vill mycket. Ibland så slår det över på gränsen på för mycket och då får jag också rannsaka mig precis som spelarna när de gör någonting som inte funkar. Det kommer ett påstående till nyckelspelare. De ska ha rätt till andra regler än övriga spelare. Vad säger Daniel om det, coachen? Rakt nej där, inga krusiduller liksom. Alltså, laget går alltid före jaget. Sen så finns det nyckelspelare eller ej. Det finns alltid individer som behöver kanske uppstöttning, uppbackning, whatever. Men inte att det handlar om enskilda individer, utan alla har rätt att komma till tals. Hur är det för dig, Sebastian? Kan du få lite extra massage i och med att du har de här målen som är... Det är Ralf som masserar oss andra. Man masserar alla. Som masserar alla. Här står han också. Men vad säger du om det? Ska man kunna ha lite så? Nej. Har varit med i många lag där det har varit några spelare som har kunnat göra lite vad de vill på träningen. Ja. Så är det inte kunnat då? Nej, det är det inte. Här är mycket laggemenskap. Alla drar åt samma håll. Ja. Annars kommer vi inte klara oss här. I trean. Vi måste alla dra åt samma håll. Anfallare borde ha mer enskild träning så att de får extra tid på att slipa avslut. Ja, har ni lite sånt här i Kulladal? Vi har inte enskilt anfallare utan mer en grupp och så jobbar avslut allihopa. Utan det är inte... Så jag får det där också, men inte enskilt. Nej, jag kunde lyssna på en podd med Jörgen Pettersson. Där, när han var assisterande tränare för Malmö FF.
så hade han mycket avslutsträning enskilt med anfallarna och det blev en lyckad metod då. Sen dess har det inte varit så mycket så i Malmö FF. För, vad tänker du kring sådant, Daniel? Jag tycker också det är jättebra. Dock så har förutsättningarna gjort att inför år så har vi gjort en stark betoning på försvarsspelet. Jag tycker vi släppte in för mycket mål förra året och förlitar oss helt och hållet på enskilda individer. I år har vi försökt en liten ingång, annan ingångspunkt på det och jobba mer med det kollektiva. Och sen träningsytor hela försäsongen är på halvplan. Så det är egentligen bara matcherna som man kan praktisera det man vill praktisera. Men nu när vi har kommit ut på helplan på naturgräs så absolut. Sen så ska tiden finnas till också. Du får ta tid till avslut efter träningen, tänker jag. Dels det, absolut. Matar du avslut efter träningen? Hust. Det har varit lite för kallt för dig nu. Men när det blir varmare så brukar man ju ändå stå. Juni, juli, då står man en timme extra efter träning. Ja, timme är väl ta i, men några skott efter det. Sist men inte minst, tränaren ska inte ha regler för vad spelarna gör utanför planen. Vad säger Sebastian om det? Har ni några sådana regler vad som inte, att ni inte får vara ute för sent på kvällar? Och nej. Får inte åka skot och skidor och vad det kan vara? Nej, men kröka innan matchen är väl sunt förnuft kanske. Ja. Det gör vi inte, men vi är för skoj. Vi har inte betalt dem någonting. Så nej. Så nej, de reglerna utanför har han inte. De har inte tryckt på riktigt. Nej. Alltså, Daniel, har du någon sån här lista? Jag har hört Mourinho, jag hade någon här 10 punkter som han. Ja, ska inte sova innan. Nej, det gör jag inte. Sunt förnuft. Sen så hoppas jag och tror till det bevisat motsatsen att alla förbereder sig optimalt. Det gör jag. Det räknar man kanske med extra i division 3 liksom, med tanke på att serien är ändå ganska... Ja, det tycker jag. De kan inte ta någonting för givet utan man måste göra jobbet. Och det innebär även förberedelsefasen. Mm. Innan vi avrundar här, är det något lag som ni tycker är lite extra spännande i division 3 som vi på fotbollssarna borde åka och besöka? Förutom er två såklart, det är ju superintressant. Fint, det är bara ni kanske som är sådär. Ja, Borby FF har karismatiska tränare. Sebastian, förlåt. Nej, ni har det bästa här. Bara fokus, vi kör bara fokus på Kulledals FF framöver. Andreas Flinar, ja då kör vi på det. Vi är välkomna tillbaka nästa vecka. Tack så mycket Daniel Lindgren och Sebastian. Tack för att du. Tack. Lycka till under säsongen.